Palestina. Jag heter Martin Enoch och har jobbat här mestadels som verksamhetschef på bageriet, men sedan 20 år tillbaka har jag utbildning och kurser för konsumenter, men också samtalka professionellt för en vara för de två och kocka. Den här är kurdisk bakning, syrisk bakning. Det är väldigt kul att se att det finns ett stort intresse också inom själva skolmatsvärlden, kan man säga. Det är fler och fler kök som då också bakar i skolan igen. Vi har haft 15 kurser i år, men vi har haft flera kurser bokat i höst. Jag bodde marketing i Stockholms län och i Nikala och i Utanland. Det tycker jag är väldigt kul. Och när det gäller syrdek så kan man ju fundera om man tränar eller något som så att säga har kommit. Men jag tror det har kommit för att stanna. För vi har ju bakat med syrdek i alla år, sedan 4000 år kan man säga. Och att baka med syrdek är egentligen det enklaste, billigaste, ekologiskt och närfysiologiskt det bästa sättet. Tycker jag. Och jag bor i Sverige, jag förälder lämnar bland annat. Jag åker här efter till Norge. I Norge har man börjat så att säga intressera sig mer för syrdegsbröd. Och jag var i England och jag hade en kurs i samband med Laveras projekt för några år sedan. Och då trodde man att engelsmännen äter inte rågbröd. Man vet att rågbröd är väldigt hälsosamt, antikalcerogena gener, finns ju den där studien från Finland till exempel. Och, men nu kan man också köpa rågbröd i södra London, så att säga. Så också engelsmän äter rågbröd, men det är jättekul att se. Och om några veckor kommer jag då från Charles och svenska personer hit och där. Det är spännande att se hur det utvecklas. Jag vill bara berätta lite grann om vad jag har gjort här på bordet. Och här ser vi produkterna som är bakade utan tillsatser. De är bakade på ekologiska råvaror, dinkelråg, korn, havre. Och sen alla med så att säga en lång fermentation process, alltså med syrdeg. Och det finns många olika sätt att baka med syrdeg. Vi har valt ett sätt som man kan se de flesta bakar i hela Europa. Det finns stora bagerier i Tyskland, Österrike, Schweiz också som bakar bröd av mer än 1500 ton per år. Och då gör man med syrdeg. Och det finns ju ofta den här tanken att syrdegsbröd ska smaka syr. Och det är nämligen faktiskt en myt. Det har aldrig varit meningen att syrdegsbröd ska smaka syr. Utan det är egentligen det finnerna som var tvungna att göra syrdeg jättesyr. Det måste vara en låg pH-värd för att rågen är ganska stark att syra till det. Skulle man inte haft en syrdeg med en låg pH-värd, då skulle alfa-amylasen bryta ner så mycket starkare än i socker att man ändå skulle kunna få så att säga en sammanhängande inkom. Men det visste finnerna sedan 1700-talet. Och då kom man ju på om vi inte gör en syrdeg riktigt syr, då skulle jag brödet se ut. Va? Så där. Och därför finns det några sorters bröd i världen som är riktigt syrt. Det är det finska rågsyresbröd i Alperna, i stora delar av Östeuropa, för de klimatiska förhållandena krävde att man jobbade med syrdeg. I andra länder var man kunde odla vete, senare också i Sverige, i Skåne till exempel, då behövde man inte ha den här stora syrdegen, utan då har man framförallt sett till att syrdegen och det främjer framför att gästsvamparna som finns i syrdeg. Det var det viktigaste. Och ni som bor i Stockholm, ni har väl sett, det är ganska vanligt, det är vänligt, det är lite sådär in i Stockholm. Och när jag kom till Sverige 88, det fanns nästan inte syrdegsbageri. Det fanns en sak kvar och sådär och sådär. Och nu finns det bara i Stockholm över 40 syrdegsbagerier. Och det är otroligt fantastiskt att se. Hur många av dem har varit på kurs hos dig? Alla flesta. Och det går ju mycket via bageriförbundet till exempel också i Sverige. Och så. Men det är kul att det finns så stort intresse och det är kul att se också ute i landet att det byggs hela tiden nya bagerier utanför Göteborg, Amman och Västerås. Så det är en intressant händelse. Och vad jag tycker är så fantastiskt med syrdeg att man är helt på tak, man är inte beroende av någonting, utan när jag här efter
Och att hela landet och tar med mina syrestar. Helt enkelt, mitt på flyget, och så bakar jag i Oslo. Och jag till Sydamerika tar jag med mina syrestar. Och så, när jag var i Chile, jag var med visansprojektet, så tar jag med mig till Florida i januari. Då tar jag med mina syrestar. Och så förökar jag själva syring. Det är så fantastiskt också med själva syring. Med de mikroorganismer, de anpassar sig efter ett tag, efter de råvaror som finns på plats. I Sydamerika har de en väldigt fantastisk vete för att klimatet är så otroligt bra. Väldigt mycket stark protein, mycket lustiga socker och så. Och då får man ofta syring som jäser väldigt bra. Det är stor volym i bröd. Här i vårt klimat är det ofta mycket svårare att få bröden att de får bra volym, så att säga. Det finns en annan aspekt också med syring. Inte bara att brödet jäser, man har längre hållbarhet. Framför allt näringsfysiologiskt, om man bakar dem med mycket fullkorn, helkorn, om man tittar på de bröden som innehåller 90% fullkorn, då måste man alltid jobba med en lång fermentation process för att det tar ungefär 12-15 timmar för fetinsyror att bli inaktiverat genom syrningen så att kroppen kan absorbera alla mineralämnen. Det finns till exempel bröd som kallar bikarbonatbröd som man ibland hör. Men det är lite synd, för bakar man dem med mycket fullkorn i bikarbonatbröd kan inte kroppen absorbera de där mineralämnen. Så alltså, näringsfysiologiskt är det också väldigt bra. Sen är det, finns det studier i Tyskland som visar också att man, när man jobbar med stora flersiktsyrningar kan få en signifikant sänkning av pH-indexen. Och sen var det mycket diskussion också med bröd. Man blir chockad av bröd, bröd är inte så hälsosamt. Och man måste se det med lite ny passage. Klar, äter man ljus bröd har man ganska högt glykemisk index, 90-100 till exempel. Men då ska man kompensera med mycket sallad och bra olja som man gör i Sydeuropa. Däremot äter vi mer kanske de där centraleuropeiska eller nordeuropeiska brödsorterna som med mycket fullkorn i och helkorn eller kornbrödet. Då kan jag till och med få, om jag hade mellan 20-30% helkorn i en syrisbröd, kan jag få en glykemisk index som ligger under 50 eller 54, men det är relativt bra egentligen. Så det finns mycket pasta på marknaden som har ungefär 70. Så det är egentligen bara ett plus att ha en syrlig. Har ni några frågor? Alltså är du en del då? Så du jobbar i företaget? Han får löna oss. Ja, ja, kolla. Ja, du vet inte egen... Jag jobbar på Sack och Kvarn. Ja. Och sen... jag jobbar på Sack och Kvarn och... Jag tycker en konstig affärsidé och... Ja, nej. Det är väl många som säljer kunskap och utbildning. Så vi har ju tyckt att vi vill sprida det här med ekologisk odling. Även om vi kanske är lite dummare att lära alla andra. Samtidigt. Och hur man bakar. Vi tycker ju det är bra. Det här brödkulturförändringen i Stockholm särskilt är ju dramatiskt. Ja. Och det har ju drabbat dagligvaruhandeln på ett drabbat utifrån kundens perspektiv positivt sätt. Alltså nu blir påsbröden ju hårt trängda. Och där är vi, finns vi också i den hela. Vi samarbetar med Pågens distribution av vårt påsbröd. Och de för två år sedan gick de med 50 miljoner plus och nu är vi förra tiden 50 miljoner back. Vilket försvårar vårt samarbete också. Men det finns ju butiker idag som är beredda att kasta ut på bröden. Min butik, du bor på Ekerö, Tappströmsbutiken, där finns ju Gatå, där finns Satokvarn, det är vårt premiumbröd. Alltså där är man beredd att, brödansvarig där är beredd att kasta ut lingongrova och allt sånt där. Det kommer inte att ske för det så stora. Men det finns en är väldigt bra, och så har man sitt bake-off-bröd. Det är liksom ett spektrum av bröder också, som inte, så även dagligvaruhandeln påverkas ju av det här att de här småbagerierna finns. Och vi har en helt ny skrasse brödkultur i Stockholm. Och många som är helt enkelt har en sin mat. Ja, visst. Och det här med glykemiindex och så kom in i bilden. Mm. Och sen har vi LCHF och allt möjligt som ju drabbar de här stora mer än oss, att det går ner bra. Ja. Nu har vi nästan. Ja. Men vi ska hålla lite också. Ja. Eller? Ja, det är nu. Ja, men nu är det syrligt.